Ja, nu investerar jag mina pengar och sparar dem och sätter in fonder till barnen. Igår var jag sålde Lambon. Har du sålt din Lambo nu? Ja. Och hur känns det nu när du är Jocke utan en Lambo? Men den första sveper jag rakt av utan att ens göra någonting. Herregud. Men den andra går i ganska snabb takt till jobbet. Så den kvart så är den borta, max. Ja. Och den tredje dricker bara halva för att börja få ont i hjärtat. Åh, herregud. Ja, men du mår bra. Sverige, vi har samlats för att välsigna er med Sveriges absolut enda talkshow. Då är vi igång. Mitt namn är Anis Donomina och med mig i örat har jag min persiska vapendragare. Och man kan ju lugnt säga att Annika kom, hon såg och hon segrade. Och vi blev anställda. Och vi jobbar för henne nu. Exakt. Så välkommen till Annika är igång. Och då är vi igång, presenteras utav Coca-Cola som är vår huvudsponsor. Vem fan är som dem? Skål. Nej, men kära till Annika, otroligt avsnitt. Det var så jättemånga som hörde av sig. Att det var sjukt. Ja. Det kändes som att internet skulle ta slut. Nej, men internet, ingen hade surf kvar efter avsnittet. Nej. Alltså det, regeringen var tvungen att gå in så när de ger elstöd. Ja, exakt. Det internetstöd. Internetstöd. Men vi tågar på, så jag älskar säsong 5. Det är säsong 5. Mycket gäster, men det är väldigt mysigt. Mm. Det är väldigt mysigt. Det känns som att på min dödsbädd kommer jag minnas tillbaka till säsong 5. Är det så? Ja. Jag kommer minnas avslutet på säsong 3. Vad händer då? Det är en Kulusevski. Det var ju också otroligt. Ja, det är fortfarande. Jag kommer göra en best off då vi igång. Ja, jag kommer minnas alla säsonger. På min gravsten kommer stå Anis Donomina alla säsonger av Då är vi igång. Shoutout Annika. Men vi har haft Babben. Ah. Vi har haft Annika. Vi har haft Kejo. Och vi tänker vi fortsätter det här tåget av framgång. För det är för högt far. Vi kan inte hoppa av tåget. Nej, nu är det tåget som bestämmer. Det är som en berg-dalbana. Ah. Och nu har vi åkt upp för den. Nu är det åker bara neråt. Ah, exakt. Så med det sagt så ska jag nu presentera dagens gäst. Och han är grunden till min YouTube-karriär. Enligt många så har han gjort mig känd. Vi vet inte riktigt vad jag tycker om det. Men vi får prata om det helt enkelt. Han har varit med i gamet längre än någon annan. Och han har gått ifrån Näcknö Emo dagens runk till att sälja ut hela SF-biotoppen och allt däremellan. En av Sveriges största och bästa YouTubers. Här kommer han, Joakim Lunder! Känner du att det här var liksom ett storslagen presentation? Ja, men jag känner lite att du skyller mig pengar kanske. När du sa det där. Jag är nog fan skyller dig lite smet. Ja, du gjorde mig känd, brorsan. Bara några så här procent när det tickar. För nu går det ju bra som fan för dig. Ja, och det går ju inte så bra för dig. Du Nej, gått åt helvete. Jag älskar om du hur avsnittet börjar. Han kom in och säger, du skyller mig pengar. Lyssna nu, kameran rullar, du ska betala mig. Ja. Men jag måste bara fråga, det känns som att du sa ändå att så här, han är lite grunden till din framgång. Ja. Jag som ändå varit lite vid sidan av. Det känns som att så här, det är ett faddermöte här. Nej, eller? Men för mig som är grunden till din framgång. Så kan jag berätta för dig. Betalar du också? Bryt. Nej, så här är det. För lite mer än nästan 6 år sedan. Mm. Är det så länge sedan? Ja, sommaren 2017 så gjorde jag en video som heter Jockeboy kan inte DJa. Vänta, började du med att göra en roast? Ja. Är det sant? Ja. Jag hade värsta introlåten också. Så det var en riktig banger. Okej. Okay. Vad gick det ut på? Du hade blivit DJ. Och det tyckte jag var kul för att du inte kunde DJa. Och så gjorde jag en reaktionsvideo på det. Och nu sitter vi här. Men som jag har sagt till dig, alltså jag är ju idag tacksam för det här. Ja, men det ungefär som att det kanske skapade din karriär. Ja. Så skapade ju din roast min karriär. För då jag fattade, musik är inte min grej. Alltså grejen var också att jag visste inte vad jag höll på med. Alltså jag bara gjorde något och så bara blev det något. Det var helt sjukt. Men det blev ju också väldigt kul när jag sen åkte hem till dig och lärde dig att DJa. Det tyckte jag väldigt. Det blev väldigt roligt. Ja, det slutade så att du åkte hem till ja. Okej. Så det var lite YouTube-historia. Men har ni rätt ut era grejer? Det ekonomiska är fortfarande lite oklart. Det är fortfarande. Det känns skönt att jag sitter ändå. Men det är många som säger så att du hade inte funnits om det inte vore för Joakim Lundell. Är det så? Ja, så shout out till dig, brorsan. Men jag tror du hade gjort det ändå. Alltså för att du är ju en av dem jag känner som är mest driven. Alltså. Förutom mig själv så vet jag. Skulle jag behöva nämna någon som jobbar lika mycket som mig, då hade jag sagt dig. Alltså det är ju någonting hela tiden så här. Mm. Men där du är lite likadan. Mm. Det tycker jag är kul. Du är också så. Ja. Så vad händer? När ska vi göra boyband? Hur bokar man? Friends Arena, hur bokar man? Men om vi går tillbaka, Jocke. Du har ju en väldigt speciell historia. Alltså den är ju väldigt udda.
gentemot någon annan är känd i Sverige. Du är ju också, det känns som att du är en ständig underdog. Alltså jag kommer ihåg alla liksom Kristallen, alla de här grejerna som du har tagit i an. Och alltid när det är liksom publikens pris, som är ju det priset som borde spela mest roll, då är det alltid du som vinner. Det spelar ingen roll. Men känn, för du vann Guldbaggen nu, eller hur? Ja, precis. Och innan det så har du vunnit, hur många Kristaller du har? Tre, tror jag. Tre. Oh, det är fett. Det är otroligt. Alltså, det är fett och det är ingen stark som kan ta det ifrån dig. Men vad tror, känner du, alltså jag vet ju också, för jag lyssnar ju lite på så branschfolk. Och de kan ju bli lite butthurt när du vinner. Har du känt av, förstår du vad jag pratar om? Inte längre, men första året kände jag verkligen av det. Kände du att folk i branschen kände att han förtjänar inte det här, det är bara för att han är Joakim Lundell? Nej, jag tror väl snarare att, visst, de kanske såg det så, men jag ser det som att de har gått in i sin bubbla. Där kan jag säga, inte för att snacka illa om någon, men när jag var på Guldbaggen så kändes det att det var människor som egentligen skiter i vad publiken tycker, som var där för inbördes beundran liksom, och klappa varandra på axeln. Ja, men här har vi en film som är riktigt bra. Man bara, men den sålde 500 biobiljetter och togs bort efter 3 dagar från bio. Det var ingen som gick och tittade på den. Så det känns som att det består av en klubb människor som vet bättre än alla andra vad som är liksom kultur, det är arthouse, det är liksom, det är konst. Så det är skitsamma om ingen tittar på det. Nej. Om ni visste hur många miljoner som pumpas ut från SFI, alltså Svenska Filminstitutet, till filmer som inte genererar ett jävla skit. Mm. Ja. Men känner du dig liksom alltså exkluderad från den här klubben? Inte längre. Det kände jag senast på Kristallen. Då kändes det istället jobbigt. Ja. För då var man, det var givet att vi skulle vinna. För då visste alla hur, första året när Spökjack vann, då fattade ju ingen, vad fan är det där för jävla program? Är det någon som springer och liksom, är det Ghostbusters typ? Ja. Men nu är programmet så pass etablerat. Nu känner jag ändå att Spökjack är kredit. Det är ingen som pratar illa om det. Utan alla säger det är en snygg produktion. Alla vet att det är ett av de mest streamade programmen i Sverige. Ja. Men jag kände när jag stod i kategorin emot Benjamin Ingrosso, om årets tv-personlighet. Han och Pernilla och Bianca, de hade ju redan gått in att jag skulle vinna. Ja. Men där, jag losade ju mot honom. Ja. Och då kanske istället känna att det spelar inte någon roll vem jag är, utan det är, hade jag tävlat med ett annat program istället för Spökjakt i Kristallen, jag hade inte vunnit. Hade min biofilm varit dålig och folk hade tyckt det, så hade jag nog fan inte vunnit Guldbaggen. Ja. Många tror att det ligger i mig som person, om du förstår. Ja, för det där är separerat från dig. Det där utifrån, ja, det är väl kvaliteten det, på film och publicitet. Jag tycker också lite så här, siffror talar för sig själv. Alltså i slutet av dagen, om siffrorna pekar upp, alltså om du har sålt, hur många biobiljetter har du sålt? Med alla köpfilmer hyr 150 000 kanske. Och vad är liksom, och du har liksom toppat topplister och grejer, och jag såg att du la upp någonting igår om att ni låg etta på hyrfilmer också. Och det säger väl allt. Eller? Alltså det är så här, då har du ju vunnit. Ja, men det är kul med ödmjuk. Alltså det är första filmen. Ska göra många filmer till. Måste bara fortsätta hålla kvaliteten. Ja. Det här är också väldigt intressant. Ja, för att det jag kan så här känna spontant. Jag har bilden av att du är så här youtubers. Ja, men du är liksom youtubens Zlatan lite. Du har varit där uppe i toppen väldigt länge och sådär. Men det låter ju nästan som att så här, kommer du kanske gå mer åt filmhållet och liksom köra den biten nu? Eller liksom, jag får ju den känslan. Jag har sagt att sociala medier ska bara vara ett verktyg för att visa vad jag jobbar med. Mm. Inte att sociala medier är mitt jobb och att det går ut på att visa vad jag gör varje dag. Utan jag har sagt det, vill jag dela med mig så gör jag det. Vill jag inte posta någonting på 3 veckor, då gör jag inte det. Och samma sak med YouTube, att jag har lagt ifrån mig från att vara ett jobb liksom, det jag ska göra, 2-3 videos per vecka har jag sagt nu. Vi gör en video i veckan om vi tycker det är roligt och känner att fan, idag vill vi filma. Men känner vi att vi inte vill det, då gör vi inte det. Ja. Det blir också, sen är det ju också, även fast du känner så, någonstans måste du också veta att så här, om du håller det tempot som du gör nu, då gör du en 10 miljoner extra i liksom samarbeten och AdSense. Så det är också dumt att bara inte göra det. Ja, fast fan, alltså jag har tjänat fruktansvärt bra de senaste åren. Men jag fan mått sämre än någonsin. Men har du aldrig känt så här, Jag gör lite extra YouTube-videos och slänger in lite samarbeten med Lyko eller vad det nu är. Alltså bara för att det är dumt att kasta de pengarna i sjön.
jag gjorde det innan, men nu har jag sagt att nej. För jag mådde fan inte bättre. Alltså, de åren, jag har räknat ut att de åren när jag mått som fan allra sämst var när jag tjänade som bäst. Jag har testat allting liksom, och köpa massa kläder, du vet ju. Jag har gått all in på skor och väskor och Gucci och Louis Vuitton och sportbilar och allting. Men jag känner bara, fan det var kul när jag öppnade, tittade på det en gång och ställde det i hyllan. Ja. Men jag mådde bara sämre. Det var som att jag försökte liksom fylla något så här svart hål i kroppen och bara kastade ner grejer. Jag fick också lära mig att man kan inte fylla det med Gucci och Louis Vuitton tyvärr. hur mycket inte. Man försöker. Men det är ju när du skapar någonting och brinner för det och känner passion. Då mår du bra. Ja. Mm. Hur gör du idag då för att inte hamna där igen? Liksom? Alltså, har du fått en bättre nyanserad bild av det här med relationen till pengar kontra saker som man köper? Såna här saker? Ja, nu investerar jag mina pengar och sparar dem och sätter in fonder till barnen. Igår var jag sålde Lambon. Har du sålt din Lambon nu? Ja, så nu har jag ingen sportbil. Gick du back eller plus på det? Ungefär plus minus noll. Och hur känns det nu när du är Jocke utan en Lambo? Det är fan som en sten från hjärtat alltså, som lossnade. Men alltså, ni ska få höra sjukaste. För ni vet ju, vi lever ju i inflation. Och det gör ju att styrräntan har höjts flera gånger. Och det kommer, vet jag mer än någon annan kan berätta för dig. Kommer troligen höjas ännu mer. Ja. Och jag, när jag köpte bilen, alltså, det här är ju bland de dyrare bilar du kan köpa om du inte liksom ska lägga en Bugatti eller Koenigsegg. Men jag gav 5,1 för bilen. Och då la jag ändå in 2 miljoner i kontantinsats. Så jag hade lånet på 3 miljoner. Ja. Och betalade ungefär 35 000 i månaden då med ränta. Vet ni vad bilen kostade från och med nästa månad med skatt, försäkring, amortering och ränta? I månaden netto, alltså inte brutto. Innan var det 35. Ja. Det låter som att det borde segla upp mot typ 100. För att du säger sådär så låter det som det. Ungefär. 100 000? Är det så? Ja, inte riktigt, men 85-86 000 netto. Vilket betyder att jag skulle behöva ta ut ungefär 180 000 i lön bara för att täcka biljäveln. Vilket hade blivit ungefär en taxering på 2 miljoner om året som bara gick till biljäveln. Skön autogiro-dragning på kontot. Men jag kan säga så här. När jag flyttade in i min lägenhet innan allt ballade ur, så hade jag det med ränta och amortering. Den låg på plus minus 20 lax. Nu den är på närmare 50. Det är ju helt sinnessjukt alltså. Och, alltså, när jag berättade för folk, de betalade 50 000 i månaden för din lägenhet. Men det är ränta och amortering. Det är inte, jag hyr den inte, jag äger den. Men, och det är bara att gilla läget. Men jag har en fråga nu när vem du är, Avanza-podden. Har du några börstips eller vad ska man göra för oss som det har gått dåligt för? Jag frågar åt en vän, det är inte min... Det är inte mitt börskonto som har gått åt helvete. Nej, men det är fan, men det är jag har hört att du har pratat lite om Tesla förut. Ja, men Tesla har jag investerat ganska hårt i. Hur hårt? Men nu... Jag vill veta vad du tror. Ett tag hade jag 16 miljoner i Tesla. 16 miljoner? Uh-huh. Den här fonden du har skapat till dina barn, kan du tänka dig att göra till sådana här fonder? Men jag hade 16 miljoner i Tesla. Jag hade ett gav, alltså det betyder inköpspris. Alltså snittpriset när du lägger ihop allting du har köpt. Så tror jag hade $175. Och då kände jag ändå, fan, jag ligger ganska bra till. Liksom, aktien kommer troligen vara minst det dubbla sen. Och det var ju precis innan Tesla-kraschen, innan Elon liksom fick för sig. Nu fan ska jag köpa Twitter, skriva assjuka saker på Twitter. Så den var ju nere i $100 ungefär, ish. Så från 16 miljoner till vad då? 8,9. Så jag loggade in. Alltså, det här var loppet inom... Jag tror det gick på 2,5 veckor så losade jag, eller inte losade, men jag gick back ner alltså över 8 miljoner. Åh herregud, och på det så har du Autogiro Alambo också. Autogiro Alambo, ja. Alltså, då var jag svettig kan jag säga. Alltså, då var det svettig. Men vart är det nu då? Ja, men nu är jag plus igen. Du är plus igen. Har du plus igen? Ja. För nu ligger den ungefär i, jag kommer inte ihåg vad den stängde på igår, 205-207 kanske. Ja, det är bra. Men alltså, mitt problem med aktier är att den kan gå så här, sen så bara lägger jag in 5000 kronor. Så det är som att de får en rapportering. Ja, men det är för att du lägger ju in då. Har han lagt pengarna? Okej, jävlar. Pang, där hamnade jag. Ja, men du är ju den personen som man varnar för. Jag vet. När du ser så här, fan, den där går asbra. Exakt. Då lägger du in precis så, innan. Så mina 5000 har gått till Jockes pluskonto. Alltså, alltså Lambo. Lambo-konto. Lambo-giro. Men det är ju det folk gör. När allting går bra, då ska alla investera i aktier. Det är ju när saker går skit egentligen du ska lägga in. Jag vet. Men jag har lärt mig nu den hårda vägen. Så jag är nere jag är nere i källaren där och skvalpar och hoppas på ljusare. Vi hejar på dig. Ni kan nu donera till Bär
deras GoFundMe. Men så, om vi går tillbaka till din, den här filmen, Feed. Succé. Också din första film. Och jag, ja, tänkte, jag tänkte på det här om dagen. För när jag tänker på typ min första YouTube-video. Mm. Eller min första, vårt första avsnitt av Då är vi igång. Ja. Allt första man gör ser man ju tillbaka på efter ett år, två år, tre år. Och bara, vad var det för skit jag höll på med? Alltså, kommer du ihåg när vi satt och kollade på mina första YouTube-videos? Ja, det var helt sjukt. Alltså, det där, vi måste göra YouTube-videos. Det var helt sjukt. Men där och då, jag bara, ej, jag är svenska Steven Spielberg. Mm. Jag kommer ihåg ditt intro. Du till och med använde ordet stationerad. Du var en DJ stationerad i Dubai. Baserad. Stationerad. Jag kan säga, jag är mycket, jag har bra ordförråd. Så här anställd på Microsoft. Stationerad till och med. Jag var baserad i Dubai. Tja, jag heter Anders Donovina. Jag är DJ musikproducent baserad i Dubai. Tror jag. Baserad i Dubai. Det var en international. Vad är det för servicetekniker? Ja, det är totalt i nationen. Men, tror du kommer kolla tillbaka på din första film, Feed, om 5 år? Och bara, vad var det här för skit jag höll på med? Nej, jag tror faktiskt inte det. Kanske helheten på filmen. Alltså, skulle jag få en budget på 200 miljoner, absolut, då hade Feed sett ganska... Men jag tänker mer på att du kommer ju lära dig så jävla mycket på varje projekt du gör. Och du kommer, så här, 5 filmer in, så vet du att du kommer vara kapabel till att göra en betydligt bättre film då än vad du är nu. Hänger du med på vad jag menar? Du kommer sitta på så mycket mer kunskap och gjort så mycket mer misstag som du sedan har lärt dig av. Alltså, jag tänker bara på alla videos jag har gjort. Som är liksom början av någon form av koncept eller någonting. Där och då tänkte jag bara, fan vad fett. Och då fick jag 500 000 visningar. Men sen tittade jag på det idag och bara, det här var sämst. Jag bara, fan, men tror inte bara det är du som gör det? Alltså... Jo, så kanske det också. Att man jag tror bara... att vi kollar mer på kvaliteten på videon. Och då glömmer vi faktiskt innehållet bakom. Det är inte bra. Man, de bara, fan vad bra 4K på det här trädet. Det här gräset var jättebra. Ja, det kommer jag aldrig glömma när du drog läsk i 4K. Bror, jag uppfann 4K. Ja, ni alla svenska YouTubers, ni använder den här kameran. Legria. Det fanns en kamera. Den så har ni andra. Ni, alltså ni alla på svensk YouTube. YouTube. Ja, jag också. Ja. Alltså, den är fruktansvärd. Ja, alltså, Canon Legria. Ja, du, Ben Mitkos. Alla ni använder den jävla kameran. Men jag tror att det var för att jag tror att den där linsen, den hade liksom bara... Det var en bild. Ja, det fanns ett läge. Ja, det fanns ett läge. Allt var i fokus. Ja, allt var i fokus hela tiden. Och så kom jag bara, ej, jag hade visste ändå lite om att filma. För att jag hade filmat mina DJ-gig och sånt. Så du köper en A7 va? Ja, A7S. Så jag började filma när jag häller upp läsk i slow motion 4K. Oh, så alla de här, de blev tvungna att steppa upp sin nivå. Det var väldigt roligt. Ja, det slutade med att jag hade en film och fick 3 kristaller. Ja, han blev tvungen att spela bio. Kolla på oss nu, brorsa. Kolla på hur vi ser ut. Så fan, vi har bara plastläxor. Jag kände det. Fan, mäter man 4K läsk liksom i slow-mo? Ja, det var jag. Jag gjorde det i London. Jag kommer ihåg alltså, det var det lite tidigt. Pervers video du eller? För det, nej, jag hällde bara läsk. Läsk, du var helt 4K. Fast i stockar i alla fall i slow-mo. Jag älskade slow motion. Alltså kolla på mina gamla, de är så dåliga men jag håller. Alltså vi måste, jag har så mycket byrå. Vi måste rota i arkivet som det heter. Men nu håller du på med en ny film. Mm. Som heter Cancel. Du har väldigt mycket så social media inspired teman. Ja, men jag tycker det är kul ändå, en blinkning åt samtiden så att det finns någonting att reflektera åt. Och Cancelled är ju, jag fick väl kanske lite tanken kring Vlad. Du vet, när content, ungefär så som när jag lärde känna Vlad. När content kanske styrde lite mer än det verkliga livet. Ja. Och man ballar ur. Man ballar ur och glömmer bort. Du vet, någonting man filmar och sen glömmer man bort att fan, det här är ju verkliga livet jag filmar. Ungefär det som hände Margot. Ja. Jag tror att hon... Alltså man blev blind. Jag tror att hon blev blind. Jag tror inte hon gjorde det här för att hon var en dålig människa som folk liksom hänger ut henne för. Hon är vidrig, bla bla bla. Utan jag tror hon bara varit så jävla skadad av att gå och filma hela dagen. Att hon fattade inte att här börjar jag ta ner kameran och faktiskt hantera situationen. Utan det blev för henne content. Ja, ja jag hör det. Och är det cancel handlar om? Ja, i grunden att när content blir det som styr för mycket. Och det här är ju skräckfilmer. Yes. Varför skräck? Är det alltid skräckfilmstema? Nej, jag vet fan inte varför jag hamnar på det. Nej. Gillar du skräckfilmer liksom generellt? Nej, inte att titta på själv. Alltså, men jag tycker om kanske att göra mer. Alltså, med Feed, jag känner kanske inte att det varit en renodlad skräckfilm. Utan att det kanske blev en överlevnadsthriller slash liksom skräck.
lite liksom åt kanske subgenren slasher. Men jag vill göra en mer paranormal film som gör folk mer genuint livrädda. Ja. Jag kände inte att jag landade i det, så då ville jag göra en till skräck i alla fall och landa i det jag ville. Har du, är det några, vet man vilka, har du någon huvudroll i Cancelled? Alltså en skådis? Vi håller på att casta fortfarande, men det ska ju vara found footage-tema. Alltså, du vet, när du tittar på någons material, det ska kännas som när du tittar i Blair Witch, Paranormal, Rec. Ja, jag fattar. Och då är det ganska viktigt, för hade du kollat på Blair Witch och det var Brad Pitt som gick i skogen där, då hade du kanske inte köpt att det var en upphittad film. Ja, jag fattar. Utan du hade inte kunnat leva dig in i det här materialet, för du skulle koppla ihop Brad Pitt när han står i Troja liksom, med ett svärd och är liksom, Achilles. Du vill inte ha Persbrandt liksom? Nej, men jag måste ändå ha skådespelare som kan agera tillräckligt bra, och då blir det ett svårt fack. Du ska vara erfaren, duktig, men du får inte ha ett känt ansikte som kopplar ihop dig med någonting annat. Ja. Har du min WhatsApp eller? Alltså vet du, vet du hur duktig skådis Bär är? Vet du vem Mattias Varela är? Nej. Mattias Varela, du vet, jag ska visa dig en bild. Du vet vem det är, du ser. Han har gästat på det. Han är Sveriges i särklass bästa skådespelare. Han har ju varit med i liksom, Snabba Cash. Han är ju han här. Ja, nu har jag kom på vägen. Men ja. Han är ju med i Hollywood. Ja, han är skådis på riktigt liksom. Och han, vi hade han här. Och jag och Berra, vi gjorde en skådistävling. Och jag är den sämsta skådisen som andas luft. Och det är för att jag förmodligen inte kallar, jag är för narcissistisk. Jag gillar att vara mig själv, inte någon annan. Men vi, jag skulle ju säga det, du är så stark i dig själv tror jag. Så att, ja, jag tror du har svårt att gå in i det. Ja, jag kan inte lämna mig, men det är så. Jag älskar mig själv för mycket. Det är osexigt, men så är det. Men Berra, men vi hade skådistävling och jag gick in helhjärtat. Jag trodde ändå jag skulle vara bra. Jag satt med mamma och ansträngde mig. Han bara, ja, det där var... Tack. Han var riktigt, vi hör av oss. Ja, men sen körde Berra. Vad är bra? Alltså, han var berörd. Han var i chock. Alltså, det var otroligt. Berra, jag tog också 20% av den här gamla trasan. Men du kan ju köra Adam Sandler eller The Rock-konceptet. Ja, samma skådespelare. Ja, de är ju samma roll i alla filmer. Ja. Så är du själv och applicerar det, så kan du ju ändå göra hur mycket filmer som helst. Ja. Du är Anis i alla filmer. Jag kan vara Kevin Hart. Ja, så det är svenska versionen. Du är persiska Kevin Hart. Men om du behöver en bra skådespelare. Berra är alltså genuint en duktig skådespelare. Skräckfilm, jag vet inte hur jag skulle... Du är lite mer humorkille. Ja, men... Om du behöver lite saffran. I kosten. Om du vill ha persisk tema, någon magdansös i bakgrunden, då jag är din guy. Berra har varit statist i Solsidan. Ja. Exakt. Han har gått runt och tittat på MacBooks. Vad gjorde du då? Jag var skön statist och där, fyllde funktion. Vad var funktionen? Det var också x antal år sedan. Alltså det var ju någon scen när Fred skulle låsa upp en telefon i en Apple-butik. Och Berra gick runt i bakgrunden och tittade på MacBooks. Vad tänkte du? Fönsterkoppat typ lite. Ja, lite sådär skönt. Som du fönsterkoppade. Som jag lyfte den bilden. Du gjorde hela scenen. Nej, men så du behöver en persisk skådis, då är Berra tillgänglig. Ja. Jag gillade hur du sålde in mig i början. I slutet ballade du lite. Okay. Han var taggad i början. Ja. När CV:t var Solsidan att du var i iPhone-butiken. Men vad, liksom, vad drömmer du om då? Vad är liksom om 5 år? Hollywood. Men vad ska men ska du liksom så... Kan filmfestival? Och det finns ju hur mycket vägar in som helst. Antar jag. Vad är liksom i en perfekt värld? Vad gör du om exakt 5 år? Förutom att sitta här. Jag tror inte så här Cannes Festival eller Oscarsgalan är någonting jag siktar emot. För att det är ju också liksom en klubb för inbördes beundran. Ja. Utan jag vill göra mer kommersiell film. Där publiken vill se blockbuster. Fast det ska vara bra. Men jag har ju startat ett filmbolag. Ihop med kollegor från Scandinavian Content Group. Som heter Black Moon Film. Så nu ska vi ju liksom... sätta igång karusellen, mer biofilmer till streaming, Netflix, Amazon, allt liksom, få ut material. Jag har ju skrivit så här, premisser till säkert 20 manus. Jag har ju kommit på att det är ju där min begåvning ligger, inte att stå framför kameran, utan jag älskar att sitta och skriva manus och sådana grejer. Men om så här, tror du folk tänker så här, vi tar Feed som ett exempel. Tror du folk tänker så här, ja, men folk går bara kolla på den för att Jocke är känd? Ja, men det är ju klart. Hur får det dig att känna dig? Nej, men jag har lärt mig, och jag tror att du också har kommit dit, man stänger av. Ja. Du vet, det farligaste som finns är att identifiera dig med vad en hater som inte känner dig och dömer dig. Ja. När du tar åt dig det, då identifierar du dig med att det de säger är sanning, och då börjar du leva i deras verklighet. Ja. Det blir ju som att gå till jobbet och man hatar jobbet och man skitdåligt. Och sen när du kommer hem från jobbet så ligger du och tänker på jobbet du hatar. Det går ju som i en cirkel.
jag vet ju att folk genuint tyckte att filmen var bra. Den fick bra recensioner till mig i tidningar och i tv. Den fick ju snitt på 3,3 tror jag i recensioner. Och det är ju knappast att DN Kultur sitter och ger mig en trea för att vara schysst liksom. Nej. De har ju snarare nog velat trycka dit en etta liksom, bara för att det var jag i sådana fall. Alltså grejen också, det är lite för mig. Jag kan ju relatera till när jag släpper musik. Det är så här, jag har ändå streamat nästan 100 miljoner på Spotify liksom, och så här. Jag kan släppa musik och jag kan få folk att gå in och lyssna en gång. Men om låten är trash, och jag vet det, för jag har släppt låtar som är trash också. Det är att de kommer inte lyssna igen. Mm. Nej. Och det är ju samma sak här. Du kan få folk att köpa en biljett och gå. Men om de gillar filmen, då kommer de berätta för andra. Ja, hej, den här filmen var faktiskt bra. Ja, men det är såklart. Och det var där jag levde på. Det var nog därför det blev en sån succé. Och det är då du säljer 150 000 biljetter förmodligen. Och om den hade varit dålig, då hade det ju det där märks på cancel. Då hade du inte sålt några biljetter. För det är ingen som liksom hade gått och tagit bilen in till stan, betalt 150 spänn och ägnat 2 timmar om, nej, om det var skit. Det är en ganska stor ask av, liksom, alltså av ett fan. Men däremot, om då folk, alltså jag vet, jag älskar att gå på bio, jag tycker det är skitmysigt. Och då jag var och såg nya Magic Mike. Den var sämst. Alltså jag var så arg. Får jag fråga varför du går och kollar på Magic alltså Mike? Alltså jag tyckte första Magic Mike-filmen... Men kände du inte innan att det skulle kunna bli dåligt? Nej, vadå? De andra Magic Mike-filmerna är dunder. Du satt typ på IMAX med 3D längst fram eller? Nej, jag satt faktiskt längst bak på hångelsätena. Aha. Gjorde jag. Aha, okej. Du var där med någon speciell person till dig? Så kan man säga det. Och kolla på Magic Mike. Ja, men det var mitt förslag, inte hennes. Det var ju, hon bara, varför ska vi se den? Ja, hon det är bara, lite hon konstigt. Hon bara, är du säker? Du bara, kolla på de här snygga killarna. Ska vi hångla? Nej, men... Var det den personen som visste vad dina brillor kostade? Nej, det var inte den. den personen jag har duckat. Den var så jävla rutten, den filmen. Alltså det var som att pengarna tog slut efter 20 minuter. Vad så det kändes. Jo, men vad tror du? Det är en OnlyFans på en och en halv timme. Men vadå? Det är ändå Channing Tatum. Men de andra Magic Mike-filmerna är ju riktiga Hollywood-blockbusters. Fast Channing Tatum har ju inte gått en bra karriär till mötes de senaste åren. Alltså. Men han är skitbra. Han är såhär 21, 22, Jump Street. Ja, fast hur länge sedan var det? Det är ju fan 10 år sedan. My name is Jeff. Senast jag såg någon så hade han typ en cameo-roll i Bullet Train med Brad Pitt. För övrigt är det en bra film. Men då spelar han bara en passagerare liksom. Det är som en cameo-roll. Det är fan, han gjorde omvänd utveckling. Ja, men det var, jag kollade på den här filmen, den var sämst. Det är det jag försöker säga till er. Men okej, men jag har en fråga liksom, för att du har ju mycket grejer på gång. Och du känns som att du har doppat tån i den här filmvärlden och du vill göra ännu mer. Hur får du upp din vardag? Det är ju det jag har svårt med. Jag har ju ingen ledig tid. Kan du berätta ditt kostschema? Vi pratade lite om det. Berätta lite, hur ser en dag ut? Ja. Du vaknar och vilken tid, vilken tid vaknar du? 5-6 på morgon. 5-6 på morgonen? Lär Berra. Berra går upp 11.30. Vi kan ringa sedan. Va? 11.30? Vi kan ringa innan jag går lägger. Alltså när jag säger till Berra, om jag säger till Berra vi ska filma klockan 10, då blir han så här, vad fan. Men kolla, det finns 2 anledningar till varför det. Jag brukar gå upp runt ungefär 9, ibland lite senare. Men när du kommer och ska spela in, speciellt om du vill göra något som är lite kul. Fan, du vill ju känna att du inte liksom, att du har kommit igång och är liksom lite taggad. Det är skillnad om vi ska göra en jävla insomningsvideo liksom, där vi ska sitta och göra mysigt. Okej, men du går 5-6. När går du lägger dig? Vid 5, alltså, det är ju det som är härligt. Då vet du att du är ensam uppe typ. Det är lugnet. Det är så jävla lugnt. Men det är alltså det på kvällen också när alla går och lägger sig. Då är det också ensamt och lugnt. Ja, fast då vet du ju att du kommer lida dagen efter när du sitter där. Bara går och lägger sig klockan 3 och sover. Nej, jag lägger mig mellan 1 och 2. Och somnar vid 3. Plus minus. När lägger du då? Jag lägger mig runt midnatt. Ja, jag också, jag ungefär också, där. Lägger du mina då grupp 5? Ja. Och har du så här syrgastub eller hur fan, hur fan går du upp? Nej, men jag tror att kroppen har vant sig. Jag behöver ungefär 5-6 timmar, inte mer. Du kommer dö så tidigt om jag du inte vill sova längre. Jag har gjort ett test på riktigt. Alltså, jag tror det där testet, nu var det ju tv-program jag gjorde testet, så de bjöd ju på det. Men jag tror att det här testet kostade 30 000 i vanliga fall. Alltså det var ju röntgen hela kroppen och tester. Mm. Och sista delen i testet så gjorde man hur gammal man skulle bli. Och jag var 59. Det är ju fan inte bra. Alltså, är det sant? Det är innan bara för att de såg att du gick upp för tidigt, de bara, det här är sjukt. Ja, alltså fortsätter jag med mina värden så blir jag 59 år. Men alltså, det här lärde jag mig när jag bantade mycket. Att sömn, alltså lyssna på mig, jag kan fuska med min kost om jag bara inte fuskar med min sömn och jag får bättre resultat än om jag inte fuskar med min kost och fuskar med min sömn. Återhämtning när man sover är
du kommer, det är en av nycklarna till att leva ett långt liv. Men jag så tror fan inte jag mår bra ut 8 timmar. Jag tror att jag blir tröttare. Nej, det och jag läst någon forskning som var så här 5-6 är det ultimata. Nej, det där flashback tror jag. Är det det? Det, nej, 8 timmar det där, bara. Alla kan hitta studier som stärker sin egen tes. Ja. Jag har hört att man ska sova 6 timmar och gå minst 7 gånger natten. Ja. Då man får perfekt. Nej, man blir alltså, det blir väl att man letar upp den studie som passar en själv ja. Också. Man skriver sin egen studie. Man bara, det här värsta, jag kan säga så här. Gå upp och träna på morgonen. Sköta sin kost och få i sig alla vitaminer. Sova 8 timmar. Du kommer vara, ni båda kommer levla upp er själva och bli 10 gånger bättre. Men han sover ju 8 timmar ändå för att köra hela förmiddagen. Men han måste bara fixa när ni blir alltså, äldre, fast ni fortfarande unga och ni har problem ni inte kan ta hand om er, då kommer jag komma. För jag har fått mina timmar sen och jag har inte stressat på morgonen. Alltså, det då kommer jag ta hand om er. Jag får också ni kan bo hos mig. Stämmer verkligen där. Om vi kollar på dem som lever jävligt länge. Mm. Keith Richards. Vilket jävla liv har han levt? Jag har ingen aning. Vem är det? Vilket band är han spelar i? Oj, jag har ingen aning. Alltså, ja, Mick Jagger. Ja. Ja, men det där är fusk. De har operationer. De är Mötley Crüe, liksom Nicky Six, alla de här alla gamla rockmusiker som har knarkat hela jävla livet. Supit som idioter. Men de blir ta med fan 90 bass gamla. Jag tror att Keith Richards är någonstans där. Ja, skitsamma, jag ska bli rockstjärna då, fuck. Ja, det är det vi ska göra. Gå fem på morgonen och dricka alkohol. Så jag börjar undra, stämmer verkligen det här med kost och liksom bra sömn, träna? För det är ju de här man inte har som förebild när det gäller hur att leva. Man bara, ha, 95 år gammal. Ja. Men jag tror så här, det är ju klart att man ska liksom ha liksom rutiner. Men tror ni inte att det också är ganska individuellt för varje person vad som passar den? Så är det också. Alla kroppar alltså så här, olika. Om jag går upp 5 på morgonen från imorgon och resten av mitt liv. Men jag kanske ändå dör när jag är 45 för att min kropp inte pallar. Men jag kan också garantera er båda att om ni börjar sova 8 timmar per natt, går upp vid 7, går till gymmet och har en vårdad kost så kommer ni må bättre. Det är bara så. Låter det som en PT på sats. Nej, men jag tar också betalt 1500. Ja, exakt. Nej, men det är sant. Ni kommer... Om man inte har någon kost alls då? Du har... Det var det vi ska komma till. Just det. Berätta. Okay, berätta dagen. Okay. Du går upp 5. Du går upp 5. Bland alla rörmokare. Ja. Kör du rörmokarna till jobbet också? Eller hur gör du det? Till lambon eller... Okej. Okay. Nej, men alltså ni kommer ju kräkas när jag berättar hur min kosthållning ser ut. Nej, men okay, du går upp 5-6. Vad är det första du gör på morgonen? 2,5. Fan, han är inte rädd för gud. Du kommer dö om 45 minuter. Och sen undrar varför han blir 59. Du vaknar, okej? Okay? Du dricker energidryck. 75 centiliter ungefär. Så men du tar upp, men de kommer i burkar i form men av, vad är det, 300 milliliter? Eller vad är det? 33. 33. Oh, så du tar en burk, 33 centiliter. Sen du öppnar den första. Har du samma smak eller olika? Samma. Sen du sveper den första. Ja, det gör jag. Men du njuter inte ens. Nej. Men det är för att du går upp 5 på morgonen. Det är därför. Okej, okay, ja. Han njuter inte. Och sen, ser ni? Och sen du dricker den andra också. Då jobbar jag samtidigt. Men den första sveper jag rakt av utan att ens göra någonting. Men den andra går i ganska snabb takt till jobbet. Så den kvarts är den borta, max. Ja. Och den tredje dricker jag bara halv för att börja få ont i hjärtat. Åh, herregud. Ja, men du mår bra. Vi ska presentera dig för... Han bara, efter jag tar 4 gula blend. Och sen jag tar en sån här skön... Men det låter så jävla dumt när jag säger. Okej, okay, ja, du missbrukar energidryck för första du gör på morgonen. Ja, allt lät bra. Och sen du får hjärt... på morgonen tills han börjar prata om resten. Sen du får hjärtklappning och du börjar se i syn och sånt och hallucinera. Och sen då? Och sen du sätter dig och jobbar. Alltså den här möten, en jävla massa möten. Ja. Nej, vad är klockan nu? Ja, men då har jag möten för, kanske till 13 hela tiden. Okay, och sen liksom mejl och svara. Jobba på olika pitcher och premisser som ska skickas in och sådana grejer. Sen klockan är lunch. Sen klockan är lunch. Ja, men då känner jag att jag ändå kan ta en på riktigt? Ja, för okay, då har liksom det här hjärtat släppt lite och huvudvärken och... Då tänkte du, det här är inte bra. Nu mår jag bra igen. Nu mår jag bra igen. Okej, okay, okay. Det är din lunch. Energidryck. Ja. Okay. Men när äter du mat? 17-18 kanske. Så du går upp 5 och du äter 12 timmar senare? Ja. Och lever på koffein och taurin och substanser. I form av energidryck. Ja. Knarkar du eller något? Nej. Är du säker? Helt ja, men det blir ju så. Ja, jo, det blir ett missbruk. Men alltså, du är inte hungrig någon gång sådär vid runt 11-12 snåret? Jo, jag börjar bli... Nej, alltså det låter... Jag kan börja bli lite i runt 3 kanske. Då är jag snurrig. Hörru, du vill hämta Anders Hansen för det var oroligt för mig. Ja. Vi behöver hämta av andra syften. Karolinska, svensk akutmottagning.
Okej, okay. Så du lever på energidryck till klockan 18. Och vad äter du klockan 18? Pasta. Bara pasta? Ja, typ alltid pasta. Okej, men vad åt du igår till middag? Pasta. Pasta med vad? Köttbullar. Idealmakaroner med ketchup och... Ja, du köper inte ens de här dyra pastarna. Kör du så här... Nej. Du köper den här röda boxen. Exakt, den röda boxen. Storpack, den största du kan köpa. Och du rullar inte köttbullarna själv, du kör sån här halvfabrikatsbullar. De också skyddas. Och då är jag ju så hungrig att... alltså, Jonna säger att jag andas in maten. Jag tuggar inte liksom. Nej, för, utan det är rimligt ändå. Om du liksom har svält dig själv hela dagen. Alltså kostcirkeln skriker ju efter dig. Men när äter du när äter du middag då? 23. 23? Okej, okay, så du äter måltid nummer 2 vid 23? Ja. Vad äter du då? Det är pasta. Ja, men lägg av. Nej, Jocke, det var sista gången du kom hit och anklagade mig för mina rutiner. Sista gången jag hörde det komma. Då ville ju Jonna döda mig, för då har vi egentligen varvat ner i sängen. Liksom, kanske spela lite tv-spel, snacka, kolla någon serie. Ja. Och då bara, ska vi gå ner och käka? Hon bara, käften, är du dum i huvudet? Men jag ska sova, vad fan, jag ska inte äta men nu. Men ni har ju barn, när får de mat och vad äter de? Och pasta. Liksom, eller hur funkar det? När går de upp och äter och så? Ja, men de äter ju den här 17-18-tiden. Ja. Ibland så får jag ju anpassa mig, då blir det ju inte pasta. Men då är det ju oftast Jonna som lagar maten. Men, och så dricker du väldigt mycket Coca-Cola här för mig. Du har väl haft lite så, det har varit en drage, ja, till maten dricker jag ju alltid 2 eller 3. 2 eller 3 burkar Coca-Cola. Mm. Jag kan respektera det. Det är Coca-Cola. Det lät ju mer sunt än energidrycken. Ja, för Jonna är ju tvärtom. Hon dricker efter maten. När maten är slut, då dricker hon. Då gör jag knäckt minst 2 burkar. Men du, köper du liksom Coca-Cola i bulk eller? Alltid burk. Och du köper liksom många? Ja. Okej, jag ska be Coca-Cola skicka hem ett last till dig. Då blir jag glad. För de är huvudsponsor, vi fixar. Men det här med energidryck, du måste se över det. Det är fan inte sunt. Du är riktig måltavla på internet. Ja, det har alltid varit. Ja. Och varför du har förblivit det under de åren jag har sett. Nu har du ju lugnat sig lite. Men fram tills nu, när du, det är ju för att du alltid har reagerat. Ja. Och jag har sagt till dig, alltså i 5 år. Mer gånger som går att räkna. Nej, men jag har blivit så trött. Jag bara, lyssna, ditt ägg. Jag bara, de här vill dig illa. Mm. Och hur vill de dig illa? Genom att få din reaktion. Och varje gång du öppnar din mun och ger dem någonting så förlorar du. Mm. Du kan inte vinna den här striden. Det går ju inte att vinna. Ja. Men det jag vill komma till är att du pratar också lite om så här, hur ungdomar är på internet. Och att det är liksom skrämmande. Alltså vad miljön är i liksom kommentarsfält på TikTok är ju liksom så. Hur tänker du om liksom nästa generation? Alltså om 4 år är det ju val igen. Mm. Då får liksom de som är 14 nu, vad är de? Typ så 08 år eller vad fan det är. Mm. De kommer liksom få rösta. Mm. Vad känner du om framtiden och nästa generation? Att det inte är mitt problem. Ja, men tyvärr, alltså, jag känner så. Jag kan inte engagera mig i och vara pappa till människor på internet. Alltså, jag mår för dåligt. Alltså, jag börjar gå psykolog och grejer. Och faktiskt börjar må bättre för varje dag. Och därför att jag läser inte kommentarsfält längre. Om det inte är någonting har med en långfilm att göra eller en serie eller alltså det jag behöver faktiskt ha konstruktiv feedback. Jag läser inte mina TikTok-kommentarer, jag läser inte mina YouTube-kommentarer, utan det blir som ett jobb. Okej, jag postar en story, that's it. Men innan så levde jag i det här. Jag kan inte göra det. Jag kan inte liksom suga i mig att någon som är 14 år liksom kallar Jonna för hora eller någonting och bli upprörd över det. Nej. Det har ju blivit innan. Ja. Och det höll ju på att ta livet av mig. Alltså jag mådde ju så dåligt att jag är självmordstankar till slut. För jag var i... Det var som att jag flöt omkring i sociala medier liksom. Ja. Det går inte alltså. Jag kan inte leva så. Jag måste liksom gå till jobbet, göra det jag ska, lämna det där, gå hem till familjen. Och där, men där du är nu i livet, vad skrämmer dig? Det är ju att... Vi vet ju inte hur vi ska göra, om vi ska bo kvar i Sverige. Eller om vi ska flytta. Den är Luna Bell. Lionel kommer ju också börja skolan sen. Men Luna Bell är ju 2 år äldre, så hon kommer ju dit före. Och det är ganska nära. Hon fyller 5 i år. Nästa år sen är det 6 år. Jag vet inte hur jag ska vilja flytta då? Är det något speciellt? Eller? Jag vet inte hur jag ska våga skicka henne till skolan. Med tanke på din historik, menar du? Alltså vem du är? Vem jag är, ja. Alltså, dels så kommer det vara människor som bara vill leka med henne för att hon är Luna Bell. Och sen kommer det vara de som vill reta henne för att hon är Luna Bell. Så det känns som att sätter sig hon i ett klassrum så kommer alla människor ha olika intentioner till henne. Och åsikter. Åsikter. Och då känner jag så här, då kommer inte hon få vara barn på riktigt. Hon kommer inte få gå i skolan på det sättet hon borde få gå i skolan.
Men det är ju ditt fel. No offense. Men det är ju, du har ju exponerat henne och honom. Fast, de är ju liksom en del av din kanal. Och fast vad tror du hade hänt om vi aldrig hade exponerat henne? Alltså jag har tänkt sen, på det här. Sen hade vi varit på stan och folk fattade, det är ju Luna Bell, deras dotter. Pang, en bild. Hur spridd trodde den bilden hade blivit? Och då blir det som när liksom kungabarnens barn läcker ut på bilder hur de ser ut. Sen börjar hon skolan. Och vi kan ju inte byta namn på ungen och efternamn och grejer. Och då ser folk, ja, men det är Luna Bell Lundell. Alltså jag håller med dig, men jag har också sett case av kändisbarn där det är mer som i ditt fall, där de är väldigt öppna. Och jag förstår den grejen att man vill... För att men man fast är vad är det för kändisbarn? Men jag pratar du gammelmedia kändisar? Deras barn blir inte... Alltså, du och jag är en helt annan generation. Ja, det är sant. Det har du rätt i. Men jag tänker bara så här... Alla vet ju att du har en dotter som heter Luna Bell. Ah. Alla vet hur hon ser ut. Alla vet att hon är liksom gull. Allt det här, för att det har du visat. Alltså jag tror så här, hade du inte gjort content kring ditt barn och gjort som många gör, att de liksom döljer ansikten och lite sånt, då tror jag att du hade kunnat göra ett livet lättare för dem. Tvärtom tror jag. Helt tvärtom. Mm. När vi blurrade regskyltarna på våra bilar, då bjuder vi in till en tävling. Vem kan få reda på vad som är regg? Det blir ett värde i... Skulle jag inte visa hur Luna Bell såg ut, då finns ett värde i... För det är också med content. Ja. Det finns ett värde i att ha bilden på Luna Bell. När jag exponerar henne, då väljer jag hur hon exponeras och när. Ja. Släpper jag det, då blir det inte på mina villkor längre. Och kanske någon smygfilmar henne på stan. Och då blir det så här, shit, så där så Joakim och Jonas dotter ut. Och sen sticker det iväg, blir jätteviralt. Får du skit för hur du visar upp dina barn på internet? Nej. Fick du det förut? Alltså liksom dina DMs och sånt? Inte direkt faktiskt. Jag har aldrig varit inne i den där. Alltså, det där har jag stängt av ganska bra, för att jag vet att jag är en bra förälder. Det där kan aldrig påverka mig. Alltså... Men sen är det ju upp till dig, det är ditt barn. Alltså, ja. Men jag måste också fråga en grej som har med det att göra. Kan du liksom känna att du ångrar vissa grejer du har gjort nu när du har barn? Att så här, där hade jag helst inte velat göra. Det kommer man ju alltid göra. Men det går ju inte att göra ogjort. Nej. Då skulle jag gå och tänka på det hela tiden, så skulle jag vara en sämre pappa. Ja. Om du fick välja här och nu, hade du velat inte vara till exempel youtuber? Om du kunde ta tillbaka hela den grejen? Eller hade du ändå velat ha kvar den? Det är gjort liksom. Jag inte vill vara offentlig, det är det värsta jag vet. Ja. Jag vill inte vara offentlig. Jag hade önskat att jag hade kommit dit jag är med långfilm utan att vara offentlig. Ja. Att till exempel Steven Spielberg, han... Skulle han gå på stan här i Stockholm? Absolut, några skulle känna igen honom. Jag hade inte känt igen honom. Jag hade inte känt igen honom. Men han... Släpper han en film och hans namn står på filmen så blir det ju som en avsändare att good quality. Ja. Samma med Christopher Nolan, även om han liksom har gjort lite sämre filmer på senare tid. Men när han var som störst med Inception, Interstellar, Batman-trilogin. Då räckte det med att det stod hans namn, så fyller han biosalonger. Ja, det är som att ha Victor Lixell på en låt. Du hade listat. Eller Stan Lee med Marvel. Ja. Liksom Marvel. Jag hade velat vara det istället, att så här... När mitt namn står på filmen så vill man se den för att man vet att det är bra innehåll, inte för att... Och då tror jag att jag inte hade blivit igenkänd på samma sätt. Men nu är det ju tyvärr inte så, utan nu kommer ju folk känna igen mig för resten av livet. Men jag tror också att någonstans... Jag fattar hur du tänker och jag håller med dig, för jag också säger ibland att jag bara vill vara i fred. Men också någonstans så har ju det här livet gett oss allt det här. Vi får möjligheten att göra film. Jag får möjligheten att åka på turné och alla de här grejerna som vi får göra. Jag satt på en middag igår. Det här är väldigt... jag satt med en massa människor och så berättade att vi skulle ha det här. Och jag bara, vad vill ni att jag ska fråga honom? Frågade dem runt bordet. Och då fick jag en fråga. Du behöver inte svara på om du inte vill, men jag tyckte det var intressant. Och jag tycker ändå att du är väldigt öppen, så jag tror ändå jag kan fråga där. För de pratade om att han har barn och han har ett väldigt liksom du har ett mörkt förflutet i form av din liksom 10 år bak. Och då var det någon som frågade, vad tror han kommer hända när någon frågar hans barn i skolan om de har sett sin farsa sextape? Alltså den tanken måste jag slå, för den har slagit mig också. Det är klart det har slagit mig. Hur tänker man då? Vad gör man? Jag tänker så här, hade jag inte haft mig förflutna så hade jag varit en betydligt sämre pappa. Det är på grund av allt jag varit med om i livet att jag har förstått vikten av ett bra föräldraskap och verkligen förstår känslor. Och där känner jag, så jag har världens bästa kontakt med mina barn. Jag tror att Luna Bell
och Lionel kommer kunna prata om mig med allting för liksom hela livet. Och för där tror jag är ovärderligt. Hade jag tagit bort de här grejerna som hade hänt, då tror jag att de liksom 40 år att jag hade ångrat mig. Men det är klart, alltså, det är också en grej jag tänker på, att skicka henne till skolan och att de ska visa henne sådana där grejer. Men är det liksom en rädsla? Eller ska du berätta för dina barn att det här är mitt förflutna, ja, det här har jag gjort, så att de är liksom beredda på hur hanterar man liksom? Det kommer jag göra, fast på rätt sätt och portionera ut och rätt ålder, alltså så att de förstår innebörden av det. Ja. Men det är också så här, okej, vi gjorde en sextape, men vem är det som gör felet, den som liksom trycker upp den i Lunabells ansikte? Och det är ju det jobbiga, alltså jag kan aldrig påverka människor att ha bra moral. Jag kan bara se till att jag har bra värderingar och bra moral. Men jag kan ju aldrig påverka andra människor. Och det är läskigt. Ja. Det går aldrig. Hon kommer gå ut på nattklubb och grejer när hon blir äldre. Jag kan aldrig påverka de människorna runt omkring henne. Att det inte händer henne någonting. Att hon inte blir förgripen och ofredad eller någonting. Jag kan bara ge henne de bästa verktygen hur hon ska hantera situationer. Ja. Men där liksom slutar det. Alltså det jag hade blivit liksom oroad som förälder. Det hade ju varit att andra människor hade försökt ändra mitt barns bild av mig. Förstår du vad jag menar? Att folk kommer fast gå tror du man kan det? Nej, alltså jag hoppas inte det. Men det är du har ju inte barn själv, men din bror har ju barn. Ja. Och du vet ju förmodligen hur hon ser sin pappa. Det lyser i ögonen, ja, liksom all kärlek. Jag tror aldrig du kan ändra ett barns bild av sin förälder. Jag hoppas inte det. Det är så jävla mörkt. Ja, men alltså så här. Du ska ha ganska mycket tid också med en person om du ska hinna säga ganska mycket. Men är det folk som är random folk som kommer på stan? Det är inte så att man stannar en kvart och lyssnar på vad de har att säga heller. Om de skulle dra massa negativa saker heller. Jag tror inte att de liksom ändrar bilden, men de kommer ju bli ledsna. Mm. Ja. Om dina barn kommer till dig och bara, pappa jag vill bli som dig, jag vill bli youtuber. Ja, det är avrått, men... Jag förstår ju alltså varför. Alltså det finns ju mer exempel som går att räkna. Liksom. Helena Bergströms dotter Molly, som var med i Feed dessutom, blev ju skådespelare precis som mamma. Carola med Amadeus sjunger, spelar fotboll. Alltså de är ju väldigt offentliga. Lance Hedman, Tristan Hedman. Så det blir ju oftast att man går lite i föräldrarnas spår. Och jag märker ju redan nu att Lunabell är ju spexig. Hon gillar att prata. Hon gillar liksom att synas. Hon tycker ju redan det är kul nu att låna kamera och filma sig själv och sådana grejer. Så man märker ju redan att det finns någonting i henne. Det hon har ju det i blodet om inte annat. Ja. Hon märker ju att hon är impregnerad och tar efter liksom mitt jobb. Så vi kan sitta och kolla på film. Och då kan hon bara, ja men den här är gjord i en dator för animerat. Som liksom snappar upp hur grejer. Hur gamla är dina barn nu? Lunabell ska fylla 5 och Lionel är 2 och ska fylla 3. Mm. Så alternativet är att ni flyttar? Mm. Var skulle ni flytta då? Vi har pratat om Dubai. Jag trivs ju väldigt bra där. Men jag vet inte. Alltså det... Kommer du börja dina videos då och säga hej, jag heter Joakim Lundell, jag är stationerad i Dubai. Där har du det. Men jag tycker också så här, du har ju typ ett litet husdrömmarprojekt ute i Norrköping. Liksom, det oändliga bygget. Ja, ska du lämna nu när det när du är när du snart är klar? Ja, då skiter jag. Nej, vi håller fortfarande på faktiskt och spelar in Lundellhuset. Jag spelar in här om dagen. Så det renoveras fortfarande. Men fråga, är det också så här en... sjukdom höll jag på att säga, som aldrig en kronisk sjukdom, men är det så här, kommer det här huset bli klart någon gång? Jag tror det har blivit en sjukdom, speciellt som vi började med serien, för då liksom det blir så återkommande, det blir som ett beroende när du gör någonting tillräckligt många gånger så sitter det i ryggmärgen. Sen de här som bygger oss, alltså, det har ju blivit mina vänner med tiden liksom. Jag tycker det är skönt ibland liksom, att kunna hänga med och skämta det är någon där. Jag gillar ju inte när huset är tyst på kvällen, absolut. Men inte på dagarna. Jag tycker det är skönt när jag tar mina möten. Då hör jag att det borrar där nere. Då vet jag att herrgård står där nere. Tror du har fått en böter nu? 100%. Varför har du så? Men vad hade du för kära nu? Om du en stor jävla SUV. Är det sant? Och jag kollade inte upp innan vart den här gatan jag låg. Jag tänkte så här, ja men Anis har säkert ett kontor. Mm, lite lugnare område. Vad fick du tro det? Jag utstrålar ju innanför tullarna. Vad menar du? Jo men ändå att du är lite i fred så här. Tänkte jag. Och sen är jag så här, GPSen bara kör upp vid Fridhemsplan. Jag bara, nej fuck, det är den Sankt Eriksgatan, ja. Oh. Det är ju den, ja. Det är inte den i Nyköping. Nej, det var inte den. Innanför tullarna i Stockholm.
Nej, och sen frågar Anis bara, är du här snart? Jag bara, just det där med parkering. Ja, men vet du vad jag säger? Vi känner ändå varann. Alltså du vet att jag hade kunnat ringa dig för 2 säsonger sedan av Då är vi igång. Och bara, Jocke, kom, var med i min talkshow. För jag vet att du är bra siffror, du är en bra gäst, jada jada. Och bara, han bara, ska inte Jocke vara med? Ska inte vi Jocke vara med? Jag bara, jag vill att Jocke ska vara med. Men han är helt omöjlig att ha att göra med. För du är, när det kommer till tider och sånt, du är helt omöjlig. I 2 veckor, jag bara, 28, 10:30, Santeringsgatan. 28, sen igår, du bara, tjena, jag har styrelsemöte 11:00. Men då är det vid 12:00. Jag vet, för jag flyttade det. Men jag bara, brorsan, jag har sagt 10:30 i 3 veckor, vad menar du? Så men var det du som hörde av dig till Jocke någon gång? Nej, det var jag. Varför gjorde du det? Nej, men jag brukar ju titta och garva. Jag gillar ju när Keo och du berättar om... Datinghistorien? Ja. Nej, men det verkar vara gött häng. Och var det som gött du förväntade häng. Dig? Ja, det var det faktiskt. Det var kul, eller hur? Det var riktigt kul. Så vad gör du nästa tisdag? Vi söker en ny fast med panel. Bandmedlem. Fast panel, då är vi igång. Nej, men det var jättekul att ha med. Vad händer här nästa? Cancelled. Yes, styrelsemöte idag för nya filmbolaget. Inte så kul kanske styrelsemöten, men... Om du söker en ny huvudkaraktär till Cancel, då vet du, Anis, han sitter där, han är tillgänglig. Om filmen ska handla om mig. Ja, exakt. Cancelled. Nej, men är det liksom nästa steg i en ny film? När kommer den här filmen? Om allt går som tänkt redan i augusti. Vad fan, du jobbar tempo. Du är maskin, älskar att du hämtar YouTube-tempo. Till vi vill ju liksom göra innovation i branschen, att det ska gå snabbare. Så vi har ju en buss som står utanför, en stor jävla svart buss där det sitter klippare liksom, samtidigt du som vi filmar. Filmar ni så med bara skicka ut materialet och börja klippa. Jag tycker det är nice. Det värsta med att göra tv, det är när man filmar någonting och sen bara sänds det 1 år senare. För ofta är det ju så. Mm. Och så har man glömt att man ens har gjort det. Och man bara, ej, jag har fan gått ner i vikt sen dess. Men hela tv rör ju sig så här. Alltså de har kunnat kapa så mycket kostnader. Vara så mycket effektivare. Ja. De är så sega i rörelserna liksom. Ja. Men vi får hoppas att du ändrar på det då helt enkelt. Ska försöka. Tack för att du var med, Jocke. Det var väldigt kul. Väldigt trevligt. Kul att se dig igen. Hoppas du inte fick böter. Men om du fick böter, ring Bär, alltså hjälp han dig. Ja, och då ska jag ge dig ett skönt nummer. Det kommer vara en böter, 100%. Och jag kan säga så här, vi har mycket kvar planerat för säsong 5 utav Då är vi igång. Bland annat en Hollywood-skådis. Ja, men jinxa inte. Nej, om allt går som det ska. Varje gång vi har Hollywood-skådis, de ställer in kvartetom. Men vi får se vart vi hamnar. Tack för det här kollet, vi är tillbaka igen nästa vecka. Tack så mycket, Jocke. Tack så mycket, Bära. Och vi ses. När vi ses. Mother Baba, hej hej. Okej. En sista grej. Kör. När du skulle liksom ta i trä. Det där är inte trä. Okej, okay, men jag kommer ta den här. Du får köra det sen. Det är bra att du har koll på mig. Det är bra, kolla. Du jinxar. Jättebra, jalla, vi ses nästa vecka. Tack och bock, hej hej hej. Hej.